Hallå allihopa och välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av Super Mario Galaxy 2. I förra avsnittet så klarade vi av... nu kan vi bli Luigi! Ska jag bli Luigi? Jag vet inte. Kan vi bli Luigi? I alla fall, välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av Super Mario Galaxy 2. Nu är det Super Luigi Galaxy 2. Men, ja, nu kan vi vara Luigi här. Så då kör vi som Luigi, bara för att vi ska ha lite variety. Så helt enkelt, i förra avsnittet så klarar vi av spelet. Fast jag är ju inte färdig än, jag ska ju göra 50%. Så ja, mellan förra avsnittet och detta så har jag grindat 2000 starbit på den här banan, andra stjärnan. Där man rullar. Så jag har grindat, så nu kan vi ha råd med denna loman. Och sen också kommer vi kunna ha råd med loman som är i sista... World S, den behöver man 2000 till. Men jag kommer att få 300 inom den tiden. Så ja, så det är sista banan där. Så blir 2000 för Luman. Så ja, jag kommer att ha råd med det här. Så jag grindar det. Jag behöver nog inte grinda det mer. Om inte jag typ ska göra det där ändå. Alltså ta... Jag kan inte räkna, märker jag nu. Är det 1900 till? Har jag 19? Jag behöver bara 100 till. Sen får jag fan inte räkna. Nej, jag har 17. Jag tänkte väl det. Men... Jag har ju flashback Galaxy i alla fall. Det är två galaxer där. Men ja, vad jag tänkte säga. Vad var det jag tänkte säga? Ja, jag grindade det där i alla fall och sen ska vi bara köra. Jag kör resten av spelet med Luigi, typ, jag vet inte vad jag tänkte säga. Ja, nu har det fallit nytt avsnitt. Det kommer inte ett video tisdags bara för jag orkar inte spela in och då hade jag inte grindat den och så det skulle vara jobbigt. Det tog bara typ 20 minuter att grinda 2000 starbits, så jag vet inte varför ens... Ja, just det, Luigi glider så här mycket. Han är typ svårare att spela som Mattia. Oh, tjenare! Det där var fan nära. Så... Yay! Så när man klarar spelet så kan du bli Luigi och så låser upp en ny värld. Det är fan ganska bra ändå. För Luigi är king. Han är inte bättre än Yoshi, men han är king. Han är bättre än Mario i alla fall. Så. Men det är inte så svårt. Det är många Mario-karaktärer. Din jävla Yoshi! Är han ens? Åh, men du fucking skojar! Kom igen nu. Vi åker upp. Jag kommer inte ihåg om den här banan hur lång den är, men jag tror inte det är så lång. Vad är det? Jag ska ta. Så vi åker upp här typ. Det är så intressant som det är. Och här så är det en bronsa. Jag kommer inte ihåg den här banan så. Är det bara att vi ska gå rakt igenom här? För sådana fall är det lite jaslätt ju. Ja, vi ska ta silver så vad jag tänkte. Annars hade det varit så jävla lätt. Okej. Okay. Här är två. Jag vet inte vart de andra är. Jag kanske gått förbi en. Det hade inte varit så jävla kul. Man har gått förbi någon. Här är alla tre här. Oh shit, pommes frites. Men nu tar vi det chill va? Jag vill inte dö. Det hade inte varit så jävla kul. Ja, jag klarar det tror jag. Om inte jag dör nu utav de där flygande finerna så borde jag kunna klara det faktiskt. Okej, kan jag... Kom igen. Yes! Okej, jag klarar det. Så var det inte senaste gången egentligen som jag spelade in då. Så jag spelade in var sista delen utav DKC 2 och då har jag... Det var ett tag som jag spelade in det. Det var typ 5 dagar sedan. Kom... Wow, ja. Visst, det var ett tag sedan. Så fick vi Ghost. Vänta, jag fick inte... Jag fick inte Comet Medal! Jag är snart tillbaka, men jag hittade Comet Medal. Skojar du med mig? Vad fan var klantig det var? Hur fan mitt Comet Medal alltså? Ja, som jag sa, så kommer jag snart tillbaka med att hitta den. Okej, jag hittar den. Den är här uppe. Varför gick jag inte hit? Oh my god, det där var så fucking klantigt. Och det måste jag gå upp igen. Ja, jag är snart tillbaka med att klara den här missionet så vi kan move on till ett annat mission. Kanske till och med göra
Vad heter det? Pranks kommit på den, så jag är snart tillbaka. Okej, nu har vi det 41. Så nu kanske vi kan se om det kanske någon prankster kommit här. Nej, okej, vi fick ingen. Ja, ja, visst. Då bara fortsätter vi då. Till andra här, Slimy Spring Galaxy. Vilket är en bana under vattnet. Om ni inte visste det. Så ja, det är trevligt, är det. Så vi ska bara köra den här. Den är ganska kort. Vi ska bara köra igenom typ en maze. Och sen ska vi köra en typ så här chimp-grej här. Ni ska ta mot poäng. Och den är ganska lätt, så ja. Men de är inte så svåra. Jag är chimp-grej. Wow, kan jag klara det? Och ja, jag gissar. Jag spelade inte in det här tid på morgonen. Vi trodde jag spelade in det efter skolan, så... Nej. Det är inte därför. Så ja, det är kul. Men ja, så nu ska vi köra detta. Den här banan lite seg, men med de här shellsen så blir det faktiskt lite bättre. Så ja, musiken är väldigt tråkig. Faktiskt, jag tycker inte den här musiken är så bra. Och i den här så finns en väldigt gömd comet medal. Så den här. När man, om man bara inte tänker på det så är det väldigt lätt att missa den. Så, men jag visste ju om att den var här, så jag letar ju efter den. Vilket kanske inte ni hade gjort. Kanske, kanske det. Så ja. Jag kan väl hoppas att jag kommer få ha tillräckligt med Starbit med i dags. Jag borde kunna ha det. Och jag borde skaffa luft, för jag kommer dö annars. Jag tänkte inte på luften här, du. Bara åka rakt igenom den där. Whatever. Kom igen. Finns ingen luft? Ja, det gjorde det. Tack. Jag tror jag skulle dö här. Det hade varit lite avkommande att dött här, men... Eftersom det är en så jävla simpel bana. Ja, den är ganska kort och allting. Så... Det är bra. Så ner. Jag tar den här starbitsen. Sen ska vi ta ännu mer skal. Så mycket skal i den här banan. Det gör banan lite roligare. Och snabbare. Så, ja. Faktiskt. Så, yay! Vi bara åker rakt in de här. Just det, jag glömde ju säga vad jag gjorde. Så var det, jag faktiskt klarat ett spel för innan skull. Det var länge sedan jag faktiskt klarade ett spel som jag inte hade klarat innan. För jag spelar väldigt mycket FIFA. Så jag har gjort det istället. Men jag klarade Portal Stores Mall. Och det är ett mod utav Portal 2. För det fanns ju Portal 2 i mod support och allting. Så, ja. Helt enkelt så var det ett mod utav Portal 2 som heter Portal Stories Mel. Vilket är om en karaktär som finns, har man pratat om i Portal. Alltså de ville ha i Portal 2 skulle de kunna spela som Mel. Men de gjorde inte det, de tog bara samma person själv. Men det gjorde de några personer ett mod på det. Och det var fruktansvärt bra. Inte lika hög kvalitet som de vanliga Portal-spelen, men det var faktiskt bra. Så jag gillar det. Jag rekommenderar det. Om ni gillar Portal och Portal 2 så rekommenderar jag det modet. Det är gratis att ladda ner. Så ja. Och varenda gång vi klarar en bana med Luigi får vi Ghost i den banan. Ja, nu borde vi få en Prime Comet, va? Japp, en Prime Comet på, vad heter den där, Flashback Galaxy. Sådär. Så vi gör den. Och sen kanske vi kör Prince Cometen på sista banan. Och sen så kanske vi börjar Wordless. Det känns inte så, men kanske. Stort jävla kanske. Men jävla mycket delay det är på den där playbacken för mig nu. Det är typ 2 sekunder. Det brukar vara typ mindre än en. Men nu är det faktiskt 2. Så det är lite jobbigare. Men ja, här har vi dem. Dark Octo Army Romp. Så vi måste ta alla de här finerna på time limit. Och den här är ganska jobbig om jag minns rätt. Så 80 fucking sekunder. Ja. Finns det typ inte stjärnor? Gör det inte det? Fucking hoppa på honom för fan. Kom igen. Vi klarar det här, kom igen nu. Kom igen.
Alltså för fan vad länge sedan var jag klarat ett officiellt släppt spel. För jag, denna månad har jag bara klarat Mojimen 2.5D och Port of Souls Mel. Så ett officiellt spel som säljs och inte fangjort har inte jag spelat sen jag klarade Batman Arkham City i januari. Så ja, det var en månad sen typ. Sen jag faktiskt klarade ett officiellt faktiskt spel. Jag får se om jag gör det. Nästa spel jag gör när det blir någon Bioshock, om jag någonsin orkar köra vidare på det. Jag kommer ju göra det någon gång, men alltså det är väldigt mycket FIFA just nu. Jag spelar, det är särskilt typ en grej som heter för Champions, och då är det 40 matcher på en helg. Och så får jag kika på som jag minns, men ut så går man upp i rank och så får man bättre priser och skit. Så ja, jag försöker spela det varandra vid helg nu. Och då tar det mycket tid, för 40 matcher i FIFA tar typ, en match tar typ 15 minuter om man inte kör förlängning. En match är ju 90 minuter i tid, alltså sådär, men det kan bli förlängning och då tar det ändå en tid, en 15 minuter, för det är ju spelet såhär, det tar ju inte 90 minuter att köra match, men alltså full match är 90 minuter sådär. Ah, ja, det låter jättekonfusing och jag dog igen. Tack så mycket, nej tack så mycket för att kolla, jag är snart tillbaka. Kom igen nu, det är en kvar! Boom! Okej, jag klarar det. Det tog lite tag där, men jag fick en klaring. Så ja, vi är färdiga med den där lilla stjärnan nu. Så det var tredje stjärnan för ett avsnittet. Jag vet inte, jag har spelat in ett tag nu. Men ja, ja, vi fortsätter bara att ta mer stjärnor. Så här. Jag vet, vi kommer nog faktiskt inte hinna börja värld S i detta avsnittet. Men vi får uppnivit i nästa så kan den bli värld S. Ja, det kommer bli värld S i nästa avsnitt. Det är jag 100 på. Så där fick vi Galaxy Complete. Och nu kanske vi får en chimp-grej där. Nej, okej. Okay. Nu kör vi Prince Comet till sista banan då. Det verkar inte komma upp någon chimp-grej. Det är två stjärnor kvar jag har i minspelvärldarna nu. Och det är den här. Och sista stjärnan i Slime Spring Galaxy med Chimp Challenge. Vi ser om den kommer upp. Så ja. Sen är det ju World S. Så ja, det är väldigt mycket där nu. Jag vet inte hur många banor det är världast, men det är en del du. Jag tror det är bara två stjärnor på alla rock, så det är inte tre på någon. Eller inte, så bara lite svåra grejer. Så jag går på tid som vilken annan eller Bowser-banor vi har kört innan. Och det är inte den här fantastiska låten nu, den här skitlåt. Tidlåt typ. Som inte alls är lika bra. Tur är så är man med Luigi, då kan hoppa mycket högre och se mycket coolare ut. Ser ut som i alla fall. Du dör. Boom. Och du är död. Och så tar vi den där. Okej. Okay. Ska man gå för pengar? Varför måste det vara en just här? Jag brukar skippa detta så jävla hårt. Nej, det brukar jag inte. Men hej. Jag brukar inte. Jag är bara så som jag gjorde förra gången helt enkelt. Sådär. Då går vi den här. Kom igen nu. Stick ner. Jag orkar inte köra om den här. Jag tror att dock finns checkpoints. Nej, det kanske jag inte gör. För det här var en checkpoint innan. Nu är det inga sådana där i alla fall. Det är ju chill. Då. Oh, what the fuck happened there? Are you fucking serious? Jag såg den inte ens. Så ja, boom. Så där. There we go. Så där. Det här låter inte skit. Jag menar, den är bara mycket sämre än vad Bowser Galaxy Generator låten är. Åh, tack. Det finns ju en här uppe, va? Gör det inte det? Jo, här fanns det en. Fast den här känns nästan onödig att ta ju. Jag vet inte, det kändes typ så. Jag är en minut på tiden nu. Är det här bästa jag har gjort på denna? I tid då alltså. Jag tror aldrig jag har sett mycket tid vid det här tillfället innan. Nämligen. Okej, okay, och. Oh my god! Det där var inte det jag ville göra för i helvete. Kom igen nu för fan. Jag vill inte. Upp. Så. Varför blev det så där? Tur att Luigi kan på mycket fucking högre än Mario. Jag behövde inte sätta till målet, men jag bara använde det.
Okej, okay, så nu ska vi se här. Jag borde kunna klara det här. Jag har väldigt mycket tid. Och det finns tid här också, så... I need to, like, do it now. Ja, det finns en tid där också. Det är inte så svår. Alltså, fy fan vad floaty Luigi är, alltså. Jag tänkte inte att han var så här jävla floaty. Okej. Okej, okej. Sen hoppa hit. Det fanns inte ens någon sån. Boom. Och bam. Sådär. Så kan jag hoppas att man klarar det här nu. Men den här här. Tjejnar du. Hur fan vad snabbt gjorde du det där då? Ja, ja. 48 sekunder, okej. What? Ja, men... Va? What the fuck? Nu ska jag inte hända samma sak igen, du. Det där var fucking BS. Jag har så jävla mycket mindre tid nu än vad jag hade förra gången. Ja, nu visar de verkligen mycket mer man ska ta också för... Nu är den här på den sidan. Jag tog den där vägen senaste gången först, så nu är det lite nya grejer här. Kom igen. Jag stannar lite längre för att ta på denna. Oh my god! Det där var så fucking nära, du. Ja, jag tar denna. Jag behöver den här. Jag behöver den här grejen i mitt liv. Ta den fort och åk över den här jäveln. Den finns inte ens. Den fucking lurade mig. What? Jag fick game over! Vad fan är det? Vad fan hände? Hur fan kom inte han upp? Han var fucking på mig, kom igen! Oh my god, vad dålig jag är! Alltså... Vad är det du vill nu då? Jag är snart tillbaka vid det jävla stället med att prata med Thor där. Åh, kul! Bred till mig, vad trevligt! Ja, 5-1-up, I don't care! Vad fan? Det där var fucking BS. Snart tillbaka. Ja, titta, självklart nu, men man gör nu klarar jag definitivt på första försöket. Oh my. Det där var så dåligt att jag fick min första fucking game over nu. Jag hade önskat att jag kunde klara hela det här spelet utan att få en annan jävla game over. Men nej. Självklart nu ska jag dö på två fucking BS fucking sätt och ska jag få game over. Oh. Det var för Luigi så var halkig. Men jag har en sån som jag spelar som en annan karaktär bara för att... Nu får vi kimpa. Tack! Så nu är vi kimp-challenge i Slimy Spring och sen avslutar avsnittet. Så då är vi färdiga med main-spelet med stjärnor alltså. Och sen är det bara Wallace. Bara Wallace-stjärnor är kvar sen. Så... Ja... Gött! Inte ens börja på Wallace. Kommer inte göra detta avsnittet heller. Vi börjar med det i del 21. Som kanske blir nästa sista avsnittet faktiskt. Nej, det blir nog kanske. Vi får nog se, det kan nog bli 3 avsnitt till efter detta avsnittet. Men ja, det betyder ingenting ändå. Det tar inte slut andra vecka eller nästa vecka så. Ja, det är den serien som har slut i alla fall. Så jag vet inte vad jag ska göra efteråt. Jag fick inga förslag, men jag frågade förslag först. Jag kan fråga efter det ändå. Förslag för serie? Jag vet faktiskt inte. Seriöst, jag har ingen aning. Jag nämnde... Vad heter spelet? AM2R, men jag vet inte. Jag typ inte köra det nu. Jag vet inte vad jag ska köra, liksom. Ni får gärna ge mig tips. Jag ville köra Portal, men Gabby kör Portal just nu, så jag vill inte göra det nu. Och ändå skulle jag gjort Portal 2 direkt efter. Jag vet inte om jag känner för det just nu. Så jag vet inte vad jag ska göra. Ge tips, please. I want tips now. Jag har en lista på typ 60 spel, men samtidigt I want more. Jag vill ha, jag vet inte riktigt vad jag vill spela utav de spelen där, nämligen så. Ja, bara ta något jävla spel och så har jag naturligtvis klarat det. Det betyder inte att jag har klarat det. Men alltså jag menar, jag har spelat typ 180, jag har typ klarat typ 185 spel eller någonting, så jag har ju massa spel att spela. Fast jag gillar inte alla de spelen obviously, men ja. Och jag vill bara let's playa spel som jag gillar. Därför tog jag bort Sonic 1. Vi hade skrivit Sonic 1 först, men jag kommer nog börja med Sonic 2 bara för att jag tycker Sonic 2 är ett jättemycket roligare spel än Sonic 1.
Jag tycker inte Sonic är jättebra nämligen. Men ja. Så vi har redan väldigt mycket och vi har 100 sekunder kvar. Så ja, det är trevligt är du. Sen landar man så här. Och så missar jag typ hälften av dem. Det där är fucking värdelöst ju. Störutvis en massa spöken här nu. Så titta, nu är de här borta. Och då finns det bara en massa spöken vi kan röra istället. Och det får man mycket pengar av. Om jag kan fucking träffa dem. Det vill säga. Jag är fan dålig på detta du. Kom igen. Det kan vi ta. Jag har snart det nu. Jag vet inte vad som finns här uppe dock. Jag får med, det här är ganska lätt. Och jag vet inte varför det är just i sista världen som den lättaste utav dem är. För jag tycker nog faktiskt att den är lättast utav dem för 10 000. Men... ja, ja. Visst. Ja, så vi bara åker här och så här. Typ sidled och bam. Oh shit! Det där var inte så jävla bra, du. Ja, jag har 10 000 pengar dock. Åh, för fan, jag kommer dö här ju. Oh shit. Jag ringer med fiender. Okej, det är lugnt då. Ja, jag klarat det. Det var inte så svårt. Jag brukar få mycket mer poäng med detta. Nu finns det ingenting här. Nu finns det bara en massa mynt. Ifall man inte har riktigt då. Jag vet inte varför man inte skulle ha riktigt. Men, så ja, det var den stjärnan det. Great Survival. Så det var den skönande. Men då får jag nog avsluta avsnittet här då. Så tack nu för att du berättade avsnittet av Super Mario Galaxy 2. Nu är vi färdiga med hela mainspelet med alla stjärnor. Det är 108 stjärnor då. I hela mainvärldarna. Och så är det 12 i bonusvärlden då. Så nu vet ni det. Nu har ni lärt er det. Visste jag inte ens om. Så ja, det är fan trevligt. Egentligen är det 14. Men plus Green Stars då. Men ja. Ja. Varför går vi nu då? Ja, men Luma. Ja, men vad fan. Jag behöver inte det här i mitt liv. Ja, jag har 50 bestarbits. Whatever. Och jag har snart 2000 nu. Så ja. Men tack så mycket för att kolla på detta avsnitt Super Mario Galaxy 2 i alla fall. Så syns nästa video då vi fortsätter in i Bad S. Tack för att kolla. Hej då. Och ta det.